Hei, gratulerer med vel overført ditt. Takk så mye. Hva er det du liker så godt med Birken til tross for at du er svenske? Det er nog för att jag blir så gott emottatt som svensk. Ni är väldigt generösa med att vara så, eller snälla mot svenskar. Så jag har detta i 12 gånger jag cyklar och kommer i princip med ett smil till mål varje gång. Vad är den största utmaningen du har mött på i din karriär? Så det är väl när man är proff, att när man blir skadad så tror man att hela världen håller på att gå under och så tycker man att allting är pest och dritt. Men sen så inser man att det är ju bara att vila, så jag kommer tillbaka sen. Men skador är väl det som man tycker är kedligast. Annars så har det gått så gått bra. Men hvordan var löpa idag? Oh, helt perfekt. Alltså det är första gången som jag cyklar den nya trasén, vilket var superbra. Det är lite mer så sti, vilket är ju kul eftersom det blir terrängrigt. Så det är sol, torrt, glatt folk. Super. Vad är det bästa med Birken, hvis du skulle beskriva det med 3 ord? Jag tror att det är den interna konkurrensen som du har mellan käraste par, nabor, kollegor, familj. Alltså här, det är extremt många som deltar, men i den här lilla eller stora gruppen så är det massa små minikonkurrenser. Så det är VM för glada motionister. Har du Birken som ett träningsmål genom året? Jag har försökt att sluta ha det, men liksom sista helgen i augusti kommer det alltid Birken. Så någonstans här bak i huvudet så kommer alltid när cykelsäsongen börjar så kommer Birken upp.